Alltså vad fan är det här? Ni fuckar mig på den där vinsten mot Shazam. Va? Ni skulle fucka kartellen, kartellen fuckar det tillbaka. Och när jag skulle ha vunnit den där battlen. Nu du skriver över hela ditt företag Base Mentality på kartellen, förstår du? För 100 spänn. Inte en krona mer får du, förstår du vad jag menar? För om du ska vara glad att du får betala dig det här, förstår du vad jag menar? Lyssna, jag vet var du bor och jag kanske är Sams favorit McDonalds. Så försök inte ens sticka härifrån, förstår du? Försök inte blåsa mig. Du skriver på de här fucking papprena nu. Annars... Youngen här, han förlorar sina fucking knä nu ikväll. Men gör det då. Fan, vi skiter på han. Fan, kostar mig 50 000. Fan, vet du hur mycket jag har jobbat med detta? Tror jag ska skriva över det för 100 spänn, driver du? Ta det lugnt, fan. Okej, skriv på då. Skriv, mannen! Fuck, inte ett jävla event med hans Sebbe. Brä! Välkommen till gatan. Event nummer 2. 26 november på Fryshuset i Stockholm. Om ni inte vet vad gatan är nu så är ni blinda, döva, stumma eller efterblivna. Gatan är den tyngsta momenten som finns, förstår du, i Sverige just nu inom hiphop. Vi har Pat Stay vs. Shatihara. Vi har kartellen som kommer köra som huvudakt. Vi kommer spela nya fucking låtar från Ånger och Kamp-skivan. Och vi har blues, fucking legenden blues. Vi har Lazy, Nack Nemo, ja. Vi har Lanny Moe, vi har Jacke, vi har Södra Sidan, vi har Grillat och Grandi, vi har grabbarna i fucking huset. Om du inte är där, du missar någonting. 26 november på Fryshuset i Stockholm. Förutom alla feta liveuppträdanden så har vi alltså Shatihara mot Pat Stay. Det kommer bli en helt sjuk match. Shatihara imponerar som fan på mig på World Domination. Och Pat Stay är bara sån classic snubbe som har varit på vår lista av internationella rappare som vi har velat ta hit länge nu. Så nu är det dags. 26 november, kom till Fryshuset. Det kommer vara i boxningsringen precis som Shazam mot Seven Stacks. Pat Stay har bland annat mött Head Ice, Marv One och Arsenal. Och Shady har också mött Arsenal nu precis. Battle släpps dag lördag 10 november tror jag på Don't Flop. youtube.com/don'tflop. Jag länkar till båda rapparnas battles under här på YouTube-informationen. En sak bara, öva på fucking brittiska dialektförståelse. För Shady är från Manchester och ni kanske har sett brittiska filmer och sånt, men det är en lite annan sak att kolla på brittiska battles. Så gå in på youtube.com/don'tflop och bli lite familjära med hela, med slangen och uttalet och hela game.